Hej Luxemburgien, jag är hemma igen faktiskt. Jag kom precis hem från Friskis precis. Jag är ju handlade för lite dag morse med mat och sådär och dricka och sådär. Det var ju den som jag drack för sig idag. Den där, ja ni vet jag menar, den här Fantan. Den här sockerfri Zingo apelsin. Faktiskt, och inte bara den. Det här köpte också jag. Det är riskakor faktiskt. Och det är faktiskt med pizzasmak. Det står också det till och med. Jag äter sån här efter jag har vloggat. Faktiskt, jag tar med henne in i köket, har jag tänkt. Och sen, precis nu innan jag kom in så kollade jag posten. Som är här. Faktiskt. Jag tänkte berätta för er att jag tar med här inne här i järnkök i varsrummet. Alltså, här i köket förresten. Jag vill se också min kort som jag fyllde år också till och med. Och be min familj också. Jag fyllde år. Om du minns det. Det kortet fick jag av min äldsta brorsa Benjamin och min svägerska Emilia faktiskt. Bara för att jag fick ju det fyllde år. Och du minns ni, jag vloggade då ju innan jag åkte till jobbet. Det fredagen faktiskt. Dessutom så som jag här inne här. Alltså. Och så är det faktiskt. Så det är inte därför. Och ni ser på mig så har jag en tröja på mig. Om ni är i England till just det jag där var. För 2 år sedan. Så här dags. 2019. Jag tänker nu. Jo det är 2019. Var där. Då var jag bara jag. Så jag tänker nu. Jo då var jag bara 22 år. Nu är jag 24. Faktiskt, jag är vuxen nu. Eller jag är fullvuxen kan jag säga. Bara för att jag är 3 år äldre än Tindra faktiskt. För Tindra är ju bara 21 år faktiskt. Så det är därför. Hon fyllde också år fast inte så länge sedan nu. I april har hon fyllde år. Vänta älskling, jag ser dig. Alltså det är därför. Så när jag är 2019 var jag 22 år. Och jag hade precis, jobbat med ett år. Då var på rådret. Då har visst och sen Tindra gick kvar på gymnasiet och hon minns det. Så det blir en elevens gymnasium som ligger nära här, grannar här. Och samma år så var jag i England. Då köpte jag den här. Aj, det här var just. Jag köpte handgrafiken bara. Jag är stjäl. Den här tjärsen idag. Det står också det. Och du ser här. Stonehenge på den. För det köpte jag just där i England faktiskt. Vi lärde bara. Faktiskt. Så det är därför. Och jag sa till er också i förra vloggen. Innan när jag är på Friskis. Jag ser det älskling. Vänta, jag håller på att vlogga här. Älskling vänta, jag håller på att vlogga. Älskling. Så här är det att jag. Ursäkta att jag säger så. Det är bara för att Tindra skrev till mig. Alltså. Så det är därför, och förra vloggen jag gjorde sist var ju en information om morgondagens livesändning del 2 och del 1 som var innan. Då sa jag också att ni ska gå in på den här kanalen, den här godisvloggen, det jag tänkte jag och min älskling gjorde faktiskt. Och det var bara för att jag sa till det, bara för att den glassen som jag åt, eller vi åt menar jag, som var amerikansk godis, helt faktiskt inte det, vanilja och mina faktiskt, men jag sa då, den är jättegod så här, den drev vi som 3,4 poäng så här, men det var inte så, utan vi sa bara det, men egentligen var det inte så. För egentligen som saker ingenting, det var bara, ja, det var konstgjord smak, helt enkelt. Det var ingen riktig smak egentligen sådär, så det var bara fake smak faktiskt. Så är det om det. Så om ni ser den här vloggen, så ser det nu också. Om ni ser den här vloggen, godisvloggen, så gå in på min kanal. Om ni vill testa den här som vi visade precis innan, den här med pizzasmak,
Faktiskt, det står också det. Smaksätta riskakor gjorde av rå ris, pizzan, någonting. Jag kan inte säga så det är riktigt. Men det är i alla fall pizzasmak på de här riskakorna. De är jättegoda, jag älskar det här. För de här riskakorna är min favorit. Jag köpte det bara för att min mamma glömde köpa det. Hon har glömt köpa det här ungefär kanske säkert 7 gånger nu tror jag. Hon har glömt köpa det här. Så det är därför jag köpte det åt henne. Jag säger bara det snart. Det står också Friggs på den här också. Det står där uppe. Men pizzan också. Men det här har jag sett sen efter jag vloggat klart. Och jag kollade på oss på. Det var precis nyheter precis. Men jag kollade nu på ett annat program. Det är som jag älskar. Och det är ett sommarprogram. Och det gör att det är den här en plats i solen. Det är borta eller hemma bäst. Så kommer nu här snart på TV som är just här. Och det, om du ser så är det vardagsrummet här inne. Jag kan visa. När jag säger hej då till er. Så ser det ut. Faktiskt. Så ser det ut. Och nu ska jag snart gå ut härifrån med mina saker. Ingen del som måste vara min sambo. Men om ni ser den här vloggen så kommer det. Den här vloggen är klart i här kanalen snart. Måste jag. Så ha det bäst nu. Från mig och min familj. Och Friskis och Svettis och Fjällberget. Och Kitty och Tindra. Så nu ska vi ge er en glad sommar. Ha en skön sommar nu och njut av solen. Vi älskar er. I love you. Bye.